allt som pika kommer vara blint. Vad ska vi göra sen då? Jag springer upp short. Någon kan göra någon smoke. Jag kommer köpa en smoke och smoka window åt oss på B. Jag kan smoka Connor då. Oj. Ja, eller bara lägga den på short så ni kan springa upp short enkelt liksom. Stökigt att jag råkar smoke, det brukar man aldrig göra. Nej. Jag säger till när ni kan börja wide mid. Ja. Vänta push mid. Wide up flashen. Vänster sida. Vänster sida window. Connie har smokat. Jag har smokat kitchen window. En bänk. En kitchen också. Bänk. Vänta, det är kitchen. En ute kitchen. Två döda kitchen. Kort sista. Dinkad. Nice. Hör ändå, boys. Bra pangat. Jävligt nice. Fan, när du sa att du skulle smoka window, då trodde jag att du skulle smoka mid-window. Ja, jag tänkte också. Jag sa kitchen window sen. Ja. Jag kom på det. Jag tänkte också det, så jag bara sprang mid. Bara, det var därför också jag tänkte att du skulle lägga den smoken på short, så ni enkelt kan ta upp på short liksom. Jag smokar window. Ah, ja, det gick ju ändå. Ingen dog i mid i alla fall. Nej. Jag push mid nu. Duga alltså. Vad med Windows smoker fejda nu? Bra, window. Duga. Du kör samma eller? Gå B. Det kan vi göra. Smoka Conne. Ingen close. Akta bil. Kitchen step som fan. Jag flashar in i kitchen. En förbi. Timing. En close dörr. Åh! Åh, kom min kropp, kom min kropp. Jag tog den. Vi går ruga. Throwing smoke. Molla i BS. En korta. Hey, yes. Korta. Close. Bra. Det var en till korta. Flashbang out. En korta, vi borde köra korta på det. Bra. Där de kan... Jag har en push-up i hus. Kan någon smoke här? Jag är inne i UG ändå. Dålig smoke. Jag kommer UG, han kan vara inne i hus, UG. En i kättspån. Kom med hus. Vänta för korta. Flashar in kitchen. Ingen i hus. Jag håller B just nu. Short. Man inte sitter här och nördar sig. Oh, nej, ingen B just. Borde ju save. Jag kommer hunta lite, för jag bara M4 då. Ta mig nu. Prefire och boosten så kommer de bli asare när jag dödar någon. Nice. En är djungel. Oh, en är fucking bajs, vad heter det? Kort Horus. Horus. Ja. Korta. Nej. Oh. Lansberg. De borde ju inte ha en AV nu, tänker jag. De kommer nog forsa med 2M4, men de borde inte ha AV. Det är bara en som rullar. Ha med igen då. Jag smokar mig då. Nu blir jag bakom. Jag kan lägga en VP flash. Mollade slope. Akta kort, han gillar att kliva ut. Smoka kort. Du träffar en kort. UG, klaus UG. Bra. Ni träffar den jättemycket kort alltså. Ja, han är skad som fan kort. Conn är död, snyggt. Conn är död. Får hämta bomb.
En låg på korta. Ingen kort. Var med bakom, vi har inte hållit någon bakom. De kan ha pushat A eller B. Jag går lite kort då, eller bakom med det. Ja, Empa är uppe i Conne. Vi borde köra mot A här tycker jag. Har vi någon window eller? Ja, Emil är window nu. Emil är ute CT. Vem är mot A då? Ja. Emil ja. Backstabbar CT snart. Vi kan vänta lite på Empa. Låt han ta mark. Inga ticket. Ticket clear. Ticket clear. Kan vara shadow, kan vara slow. Nu 20 sekunder kör. Ja. Ingen sandwich. Måste stacka tre alltså. Akta Pallas. En kitchen. Och djungel och kitchen. En är låg fortfarande. Backa tillbaks. Sista. Kan ha varit han som var låg om det var du som träffade honom innan. Han kan ute med. Short. Nej, det var så långt. Yes. 26 skadade han. Jag gjorde 88 i en 7 på en UG. Fortsätt ta med. Akta om du pushar med eller någonting nu. Alva kan du droppa. Om du ser jag var där, jag har hus. Var den där. Tack. UG. Bra. Kan buge. Död duge. Ingen mer. Akta konna. Ingen vänster sida fall. Vi smokar window. Smoking. Kan flasha upp om du går igenom Emil. Alltså flasha över. En ut i korta. Ut i short. Han hoppar tillbaka nu. Nej, han är i konne. På lådan. Fuck, han hoppar och fick mig. Han har one way. Fucking cunt. Nice, en window. Vänster. En window och en offside någonstans. Bomb ligger i corner dock. Window hoppar ner. En ut i window. Window done. Plus sista är A och corner någonstans. Ja, bomben. Vi tar pushen. Ja, jag är rädd. Window. Nice. Hoho! Så jävla skitmapp alltså! Ja, 100%. Den här mappen är så jävla mid-kontrollberoende alltså. Jag smakar in det. Mm, ja. Det går mycket. Jag har smoke failat. Jag kommer lägga VP flash åt dig. Jag lägger VP flash, vänta. AVP window. Lägger flashen nu. Vänta på att den poppar. Jag vill gå på den, jag låser gå. En window, eller AV window. Djungel någonstans. Är det på bomben åt jag top med? Oh. Han blev träffad. Åh oh, jävlar, den studsar på honom. Jag taggar den 100% alltså. Åh, oh, han är på lådan igen. Bra, jag håller först bakom. En window. Nej, han är djungel AVP. Kan gå window nu. Jag håller window nu. Ja. Det är för kort också, alltså. Mm. Jag går ner och hämtar bomben också. Jag eldar window. Han är av typ. Window. Okay. Jag kan flasha in i window om du vill. Ja, jag tänkte. Lägger flashen där. Fail. Ja, ass. Jag fail också. Vi måste röra oss nu alltså. Jag tycker vi rör oss kort alltså. Ja. Nu kommer han. Nej. Okej. Annars tror jag. Vilken jävla timing. Det var ingen korta. Eller ingen B.
Ska du köpa eller? Ja, tycker jag. Kan lägga hämpa. Jävlar, jag köpte moll och bara, inga smak. Jag kan smaka en window. Jag går ner i andra. Kan du boosta window så det inte hörs? Kan man one way kan det? Ja, det är one way. Åh, han bor wide ut med. Ja, han var nere. Jag kan inte boosta window just nu. Hej, kanske kan boosta window. Okej. Okay. Det inte låter så mycket. Vad är det? En vaken. Ja, han är mot djungeln. Hjälp! Ja. Man, jag har ingen smoke alltså. Han kan vara... Djungel utanför window, CT. En A-site och en konne. Fan vad de inte pushar bakom oss, jag fattar inte. Ja, jag vet. Jag har också hållit bak några runder. Men asså, de här jävla idioterna. Det är två nu. Okej. Okay. Ska vi fejka en avsmok så kommer 100% tro att vi kör en riktig avsmok. Nästa vapenrunda dock. Mm. Jag kan smoka djungel från B. Bara kör vi B sen. Ja. Jag har dubbelkollat att jag kommer att line upp den. Minus 90 på. Jag sparkar lite fler med digel. Ja. Nice. Den får fram bara då. En spring ut korta. Han såg mig. Ja, vi har Conne också. En där kitchen. En korta. En short. Försöka, en är korta. Antar. Du måste hjälpa honom på site alltså. Ja, jag vet. Det är bara löp, Ampa. Fan standard. Jävla hora. Du plantar default. Nice try. Bra damage, bra plant. Nice, Bjurre. Empa, kan du byta AWP med mig? Okay. Tack. Vad skulle vi göra någonting på den här rundan? Sorry. Det var... Asmokes. Okay. Vi ska fejka Asmokes. Tre kommer med. Droppar. Tre kommer med. Smoka inte djungel där. Kom mot B, tre eller två av er. Yeah. En till kom B. Mm. Jag droppar en smoke till dig också. Ja, alltså. Jag kommer smoka B från, eller Palace från B. Djungel, men djungel, men djungel. Jag är inte väl, helt hundra på det. Ja, jag ska smaka. Ja, det är 25 lägger vi. Ja. Nej, va fan är det där? Nu måste du köra. Ja, alltså. Bra. Planta default. Kitchen. Poster. Korta. Ute korta. Kitchen dog. Edvard. Alltså Tommy! Bra. Nice. Jävlar. Det är nästan vanlig osm också. Ja, vi har knappt några nades. Vi kan få osm också. Smoka window, bara köra med tycker jag. All right. Ja, vi måste göra åt någonting när vi kommer. Alltså, vi tar över med det ganska lätt. Ja, du får en till smoka. Känns som vi fastnar lite.
Jag kan förlänga svårt om vi vill kliva på. Av close stairs. Ja, en close short också. Vi måste vänta på alla smoke först innan vi... Sight, B-sight. Vi måste vänta på alla smoke smid innan vi finner ut. Ja, jag vet. Två stycken liksom innan vi... Jo, jag trodde det skulle stå ja, kör en... Med en fyra och... Vem var det som la top mid smoke förra? Vi i vårat. Ja, alltså top mid. Jag löper där vi gick ut. Alltså. Testa eller ja. På ett hus eller någonting då. Jag kan smoka stairs åt oss i alla fall. Eller bara så gör vi inga ljud förrän vi är ute liksom. Så bara smyger och så bara springer ja. Vi. Jag har ingen flash att poppa ut åt dig. Nej, det är chanser. Där var han. Ingen shadow. En djungel AVP. Oh jävlar! Djungel AVP. Jag har backstab, jag gömmer bara, jag står och kommer i backstab. Ja men verkligen då sånt. CT kan man. CT, lägg ett CT. Close jungle, bra. Lägg ett CT fortfarande. Han bara springer alltså, han är ute sight. Asså va? Ja, det är kvar. Nice. Bra, sista borde vara läggat va? Ja, jag lägger han. Nice. Jag var nära. Ja, det var ballen. Alltså jag tror om vi lägger topp med smoke igen. Har vi smoka window och så bara förlänger vi korta och springer på korta. Så jag tror 100% att vi har B då alltså. Mm. Yes. Det bara lägga topp med smoke någon. Jag lägger. Jag har ingen smoke. Han kommer säkert att haxa nu. Riktigt. Edward. Bra. Han borde hålla hus också eller? Ja, det borde vara en till någonstans. En kitchen. Ja, oh, vi kitchen. Wow. Bus. Fuck, jag trodde ni hade det här. Det var hus. Nice. Sorry, jag trodde... Ja, jag vet inte varför. Jag trodde det var typ någon där bara. Oh, my bad. Jag skulle ha sagt någonting. Det är okej, P. Jag lägger det bara. Ta med det! Jag tar över mig som vanligt igen då. Nej, du får inte en smoke. Jag kan inte lägga en smoke. En window, AV. Flash över. Det är one way smoke, jag kan dem inte vara våran. Close, short. Fuck. AV håller Palace djungeln. Håll flash. Hög sida window. Bra. Säkert var en till lång va? AVP kom. Pusha. De har hur många AV som helst alltså. Ja, de kan ju bara spela AVP alltså. Jag är Echo på sista eller? Ja. Sure. Köper här och scout på avslopp. Jag har mycket loss på honom så ni kan köpa ner till 1000 alltså. Vi skulle kunna bara skulle rusha B. Alltså jag tror på det. Ja. Okej. Okay. Alla bara langar över varsin flash. Han såg dem AV där. Jag måste köpa lite mer flashes. Nej, han hade fan ingen AV där sist. Han källar. Jag lite. Jag kommer smoka kitchen window åt oss i alla fall. Han brukar måla långt eller djupt. Korta pussa på. Jag är redo att lägga kitchen window smoke. Ja. Lägger nu. Någon flash. Flash nu. Ja. Inne window, inne hus. Bra. Wow. Korta nu. Edward. Klart så har han gått in nu. Ja, verkligen. Alltså, han har gjort ett par runder i rad, tror jag. Alltså, jag tror, går det med AVB, skopa tidigt så de inte hör det, och sen så
smyger okay, liksom tills han kommer, han kanske kommer att jumpspotta eller så kommer han ju bara kliva ut liksom. Ja, jag vill testa det. Ja, det är Conne eller vad det är. Ingen aning, han var inte i Conne. Det är smokat Conne. Alltså han var på bänken tror jag. Jaha, kanske boosta över ryggen eller någonting. Ja. Jag har smygit ut A. Kanske kan jag kunna göra någonting. Han är läggad. Nej, timing. Jag kommer Conne... backa. Av. Gotcha. In the window. Det sänkte mot världen. Vänta. Var runt. Helt okej till ändå. Ja. Nej, så fort jag fick upp AV sen så hade vi inget svar. Sex gurkor. Vart får du smaka? Vill du ha duels? Jag går short. Nej tack. Lunch. Jag vill be hos dig då, Mervid. Yes. Ingenting mer. SP, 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 SP. Några springer UG, några springer UG. Ute, ute. Kit ligger bänk. En kitchen långa, kitchen långa. Långa, close. Close window kitchen. Jag är helt dit alltså. En sight, en bänk, en kitchen. Bra, kitchen dog. En sight, en bänk åtminstone. Okej, okay. Ja, bänk. Shit, vad bra. Bra. En till bänk. Bra. Åh, oh, en stannar. Sack, sack. Kit ligger bänk. Nice. Kit ligger bröve. Okej. Okay. Kit ligger bänk, så. Hör att, hade det här varit deras portal, då hade han sprungit ner och glockade i bröstet en gång. Då hade de vetat att det var 4 HP. Ja. För övrigt Emil, din flash, den knullade mig i stjärten alltså. Ja, sorry. Han borde dock ha vetat som var... Men var inte du inne i kitchen då också? Nej, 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 jag var short. Aha, sorry. Det är lugnt. Jag blev fucking kritvit av den alltså, precis när jag skulle skjuta så blev det. Åh, uppe. Uppe Tetris. Uppe Tetris. Han är död. Ja, jag kollar UG. Ja. Åh, upp, upp en till! Vad är det? Ah. En till, två till. Bra. Minst en till. Ja, en till Tetris. Där kör jag. Nice, bra. En till. Den sista där, eller? Ja, jag tror han var slow. Släpp, slow. Ligger massa Galil så framme sen. Ja, tänkte snå en sån här. Man kan ju kliva runt mid om han är sjuk. Ja, han var slå precis den som så jag såg. Jag håller på allas just nu, men sitter att han kan kliva. Slå bara ett still där, spelar jättebra. Han håller bakom just nu tror jag. Ja, och. Vi kan inte bara. Vi kan inte, picka inte. Står och jäglar. Han backade lite nu, han är rädd för bakom. Ja. Han är fucking räddare än fucking hara alltså. Är det? Och han instar mig. Wait, what? Stör.
Alltså jag orkar, hur går det där till alltså? Jag vet inte. Han sprang och vann tappade mig alltså. Samma sak, jag stod längst bort och snubben kommer befarm och skjuta mig två gånger i skallen. Fattar inte. Jag fattar verkligen inte. Borde forsa vi har tre med dubbeläck alltså. Ja, den fucking sätter vi ner dem på jorden igen. Ja, gå allihop på resten. Stacka alls så kan jag köra sol och ben vapen. Han är uppe. Okej. Han är uppe. Han gick tillbaka, Hugo. Ja. Men uppe mid. Ligger Akoslop. Arvid, om du vill ha. Ja, kan jag spara det. Det är jävligt bra att säga, vass. Det är mycket fuckad jag nämligen. Är det djungel eller någonting? Eller är det Horus kanske? Jag får den picka Arvid. Puss. Hur kan man ha? Det blir bra med båda vapnen på. Krit. Krit igen. Mycket flashas av här alltså. Close slope. Oh, nej. Plus. Ups. Ute. Bra, en hus också. Och en stairs. T3 någonstans. En typ väl. Okej, okay, alltså de bara springer alltså. Och instämmer. Ja, alltså, de är fan best friend. Jag smakar direkt bara. Bra. En step på B. Två step på B. Kan ha gått UG. Step mid nu. En UG. Eller window. Jag kan flasha B nu. Stepp i B-hus. Jag borde släppa på den här eller? Han backar B tror jag. Han backade B, han backade B. Kon. En uppe kon. Fan hjälp alltså, en uppe i djungel eller något. Han är uppe på den höger, höger sida. Ja, en är under också, en är top mid. Vad är det för jävla idiot? Bra. En satt under window. Bra, en på. En till. En till under window typ.
tror att båda var med. Den kan hoppa window, akta. Ja. En död CT. Ja, stoppar den. Sista bakom. Går upp, innan. Går upp. Går upp. Ja. Kanske går djungeln? Ja, siktar in i djungeln. Close, noobhål. Nice. AP tick. Close, noobhål. Ja, men vad heter det? Murder hole? Jag glömde bort vad jag hette. Klassiska noobhålet. Ja. Men fett noob om går igenom där. Vill du ha av en eller för med örat? Ja, sure. Mitt kast var inte tillräckligt långt alltså. Jag kör safe. Jag kör. Många B, många B. Ser inga mitt. En till där uppe. En till i också. Alltså, båda där. En är jättelåg. Chans. Ja. En bänk och en side typ. Bara en kvar, bara en kvar. Bänk. Okej, ja. Hur fan då den andra? Ja. Empa, kort. Empa. The darkness. Hello darkness my old friend. Vi har längst ner. Det är så jävla nice att molla där under Arvid. Jo, men jag tänkte att jag fick ut den snabbt så att jag skulle behöva gå igenom det. Jag köpte, eller ja. Ja, det, men... det brukar ofta sluta med att de smokar den alltså. Lägga volley i spansen. Lägga under, det är så jävla starkt alltså. Jag gjorde det och de var tvungna att hoppa in i mollen, så gjorde två stannar där uppe liksom. Och två hoppa ner. Nice. Nice. En steppa mot B. Nice. Nice. En AV topp med. Ja, det är clear. Fashion med. En nu, UG. Nej, jag visste inte att det var dina steppslands jag hörde. Dinkade med. En AV också. Jag spelar bara safe korta just nu, jag ser ingenting korta. Ja. Nice. Sista var med, då har vi innan. Ja, han är fortfarande under Conne. Ja, jag smyger på UG. Han kom B-hus. T-spawn mot B-hus. B-hus, T-spawn någonstans. Jag tror han hoppade upp till TV eller något. Lät som. Mm. Nice. Och han till av åt oss. Han kastade bort av. Ja. Och han droppade. Nice. Oh, yeah. Sköna två HS med AV. Ja. Thank you. Flash. Ja. Oh. Smoka Palace. Jag har inte sett någon topp med. Målar ögon nu. Honom är där så har de smygit alltså. Jag släpper mid nu här bara. Ja. Bra MP. Bomben nu. Jag tog krutta direkt. Jag smokar. Jag rottar också. Akta slow. Akta Conne också. Ja, jävlar. Och det är jag här. Jag håller bara Palace. Vi har inte bomb alltså i händerna. Jo, jag har den. Stå mitt framför mig. Ah, nej. Jag bollar ner det i slow. Bra. Enda slow. Han dör inte. Han är slow. Nice. Vi har inte bomb. Jag ligger mitt framför mig. Ja, det var ju sånt. Jag sa vi har inte bomben i händerna, det har vi inte. Fan. Jag stod ju där och knappade in koden på den. Exakt. Ja. Jag kunde inte det. Sjukt om jag kunde göra det så ser jag att jag pladdade. Så det är därför jag trollar laget. Ja, men då deffar man den direkt bara så vinner man den. Ja, visst. Mycket av, eller? Bra. Inte hört någonting, B-hus. Ja, hus. Ja. En till, hus. En till, hus. Bra,
Bra. Jag håller AUS. Sista AUS. En till AUS tror jag. Sista var AUS. Sista var AUS innan. Hör dem landa. En på R20an. Jag kollar topp med. Kolla om han backar. Jag ser om han kastar granater. Eller om ni har någon info på honom. Han kan stå höger i pallet så ser inte om han står i hörnet. Jag svänger någon. Nice. Nice. Han är död. Brevget. Är det någon som vill ha dropp? Är vi alla overlived? Nej, just det. Jag tänkte inte spela. Borde inte köra Arush igen. Men nu kanske det kommer en brulla alltså. Ja, nu tänker jag att tredje går i gilt. Hade de vapen där eller? Ja. Jaha. Fy fan annars. Hej rulla. Ut ur bil. Nice. Jag har vinkel från short mot bil. Det kan vara en till ut ur bil. Ja, bilen. En till ut ur bil. Ja, ut ur bil, bra. Jo. Sista okänd. Bra. Nice. Vad är Edvard? Sista död. Fan, vilken bra CS-feeling jag har alltså. De kommer att be. Och också är det många gånger man säger, nu kommer de be, så gör de inte det. Ja. Skicka mig. Ja, men vafan. Du failar ju alla calls du inte gör. Exakt. Ska jag smoka djupt B-hus till dig? Du kan bara måla B-hus, Arved. Och så kan du ta över. Nej. Ja, okej. Okay. Jag har lagt smoka i alla fall. Du behöver inte göra det om du inte vill. Jag tänker du... Jag får ge dem en opportunity liksom. Jag är bort smokad med. Jag håller A-hus ställen nu, så nu vet. En där med. Jag håller A-hus nu. Jag håller inte med. Ja, det har vi. Jag har backat och håller delpan bara. En uppe korta, en uppe korta. Två uppe korta, en är läggad. Jag mollar. Släpp bra hus, släpp bra hus. Faila mollen, bra. En connector, connector. I window, what the fuck? Jag gamblar, släpper av det hus. En i window, han kommer ju igen. En conne. Jag kollar window nu, men han kan ha gått förbi redan. Det kan ju vara CT alltså, att det är utest. Ja. Du borde typ checka på i fall att... Men jag har det. De smokar någonstans. De smokar med short. Bra. Bra P. Jag backar av så att de bara bänk alltså. Var han med eller? Det var han som var i djungel innan. Ja, det var det. Alltså, han som är kvar alltså. Ja, det var typ... Ja. Han smokade av korta i alla fall sista. Mm. Han kan ju hoppat ut och gått runt. Han kan av också. Korta. Han är korta. Den här smaken var inte kompis. Jaha, sorry. Jag tänkte att... Jo, det är bra. Han har lite tid. Nice. Dala dala beljau. Ofta du tar inte tiden för! Jävla bank vi har alltså. Ja nu jävlar. Jag investerar en 10 000. Allt är bitcoin. Bank of Americas nu alltså. Ingen topp med den så länge. Hörde ingen B-hus. Nej, jag smyger dock. De målar ju gratis. Fan vad där fuck timing alltså. Jag råttar redan alltså. Ja. Vad då? Ut ett Tetris. Bomb där. Sandwich. Jag läpper CT. Bomb ligger fram connector. Jag har helt jävla vit. Ja. Nice. Sandwich. Jag missar. Han är kvar runt sandwich. Nice. Nice profit. Green, why you sandwich? Jag kan droppa av. Nej, jag tänkte köpa vankar. Jag har så jävla mycket pengar. Ska jag bara droppa dig? Nice.
Ja, men var jag har typ kört av en mest för att jag inte har dött. Ja. Jag failade window smoke. Oh! Absolut, springer på mig, jag eller kräk. Bra. Bra skit. Jag råttade på det där så det är mycket. Gör det en top mid. Taggad top mid. Ja. Ut till B-hus nu, alltså tajmingen. Jag orkar inte. Det var sjuken satt den här. Ska jag springa korta nu? Vänta. Alltså jag visste det. De har av den. Jag skulle precis på sätta sig. Sätta mig. Vad fan är det som händer? Jag skulle precis sätta sig. Sa jag. Japp. Jag tänkte inte på alls. Att någon heter jag. Ingen med. Apps. Två apps. Grejer då. Grejer då. Jag var kanske är samma igen alltså. Bra. En till av oss. Krit, krit, krit. Bra, Ampa. Ugen nu, alltså timingen. Bra, en ugen. Sista... Nej, det var en i... Okej, okej. En i Conne. Japp, låg i Conne. Sista Conne. Ja, det är korta. Om ligger Tetris. Ser ingen från korta. Nej, jag är så jävla rädd, jävla. Det var bajs ute på alla. Det blev fan lite bättre.